Hej och välkomna till ett nytt avsnitt utav Hembygden för alla, och idag så ska vi göra lite cider faktiskt. Det var länge sedan. Och vi ska väl testa, göra ett testexperiment tänker jag. Detta kanske blir årets sommarcider, vem vet. Det återstår att se. Jag har tänkt att jag har ju köpt den här juicen en del, vattenmelon och hallon. Och den är ju jävligt god. Och sen så tänker jag att vi, för att få lite mer smak, vi kör 5 paket utav vattenmelon och hallon. Och sen så kör vi också en liten paket med äppeljuice också. Och detta ska vi jäsa då med en påse, halvpåse Mangrove Jacks M02 Cider Yeast. Lite kul med den bara det att jag hade ju en här har vi gästen förresten. Jag hade en halv påse Mango Jacks gäst i kylen. Men jag visste inte hur gammal den var. Så vad jag gjorde då för att vara säker på att vi inte sabbar den här bryggningen och häller i en dålig gäst. Det var att jag gjorde en förkultur här då. Så att jag har hällt i Mango Jacks gästen här tillsammans med lite utspädd äppeljuice. För att säkert veta att det sätter igång och jäsa. Och det har det gjort då. Så att det är väldigt noga då. Nu ser jag att senare flaskan är upptryckt här. Det är, ofta sätter jästen igång på ett par timmar. Och om man inte är noga då och skruvar på locket här. Och kanske går och lägger sig på kvällen. Så kan det bli en väldigt otrevlig överraskning i köket dagen efter. Så att det här ska ju helst göras då. Antingen att, ja, om man gör på det här simpla sättet då. Antingen så har man korken jättelöst på, eller inte jättelöst på men lite löst på, så att den har möjlighet att ventilera. Eller så får man gå och öppna den här lite då och då för att det inte ska bli för högt tryck. Så eventuellt så ska vi väl ha i en grapefrukt också tänkte jag. Det kan vara lite skönt att få lite syra i. De här är ganska saftaktiga, de här juicerna, så att jag tänker att vi pressar ner en grape också, så får vi se om det gör någon effekt. Så det här ska bli en ganska snabb video. Det är ju väldigt simpelt det här. Vi har gjort det här många gånger förut. Vi ska även sen kanske då se om vi kan hotta upp det här lite i alkoholmängd. Så att vi får lite starkare sidor tänker jag. Vi får se vad vi hamnar på. Men jag börjar att köra i juicen här så länge. Och ja, ni känner ju till hur det här funkar. Det är ju så att allting som vi kommer i kontakt med våran must nu då, det är ju såklart desinficerat med Starsan. Och har min lilla sprayflaska här. Så nu ska vi väl också se till att vi ska... Vad fan säger man? Står det stilla i huvudet här. Vi ska se till att göra lite juice av den här grapefrukten då. Så jag har... Vi får se, jag tror det blir ganska ostadigt det här. Men vi får se hur det går. Om vi kan få ut någon juice utifrån den här grapefrukten då. Så där, det ser väl ganska bra ut. Har vi fått ut i nästa? Tar vi nästa halva. Och där var den sista också. Helt ut. Jag fick ut allting, känns det. Så vi kör på detta också i våra must. Så där. Vad vi ska göra nu då är att vi fyller upp lite, vi kör upp hit ungefär tänker jag. Baserat på att vi ska ju eventuellt ha lite bryggsocker i också för att få upp alkoholmängden. Och sen så ska vi även ha på den här gästen då som är både det är apelsinjuice faktiskt. Så att vi fyller på vatten först upp hit. Nu ser man ju här att grepen gjorde ju att det blev lite, inte så klart. Eller blank must. Och det kanske inte gör så mycket. Vi får se.
Men jag tänker att vi ska, för att nu kunna beräkna hur mycket alkohol vi vill ha i det här, så ska vi ta ett värde här med vår hydrometer. Och så ska vi se om vi kan räkna ut hur mycket vi har just nu och hur mycket vi vill ha i slutändan. Det är den här jävla, som är så jävla seg då, som jag har berättat om innan. Jag tror jag har lagt den i diskmaskinen så att den gjorde så att den inte, ja, den glider inte lika bra in i slutändan, om man säger så. Så där. Och den här sprutan är ju så jävla bra ändå. Jag ska nog köpa en ny sån. För att man vet ju exakt hur mycket som får plats i den här för att göra ett hydrometervärde. Så då slipper man alltid att ta för mycket eller för lite vätska i sin batch liksom. Nu ska vi se här. Jag har väl 1,038. Vad kan det ge i alkoholmängd? Nu kan jag inte räkna ut i huvudet. Jag kollar upp detta. Värdet 1,038 ger ju då ungefär ett alkoholvärde på 5%. Och jag vill att denna ska vara lite starkare än så. Så att 100 gram socker i en liter vätska ger ju också 5% alkohol. Men vi vill ju inte att, jag tänker att vi vill ju inte ha 10%, så att jag tänker att vi har ungefär, denna rymmer ungefär 5 liter. Så att vi fyller på med 300 gram socker till de här 5 liter slutgiltiga vätskan då. Så att jag antar att vi kommer hamna på ungefär 8%. Så jag har vägt upp 300 gram bryggsocker här som vi ska hälla i. Och så ska vi skaka in det här och hoppas att vi får ett OG på ungefär. Ja, vi får se vad det blir. Men det ska hamna på ungefär 8% då i tanken. Ja, såklart spiller jag nu också. Så innan jag skakar in det här så ska jag städa lite här, tänkte jag. Det var ju väldigt söligt, precis som vanligt. Ja, då kör vi. Vad säger man? Motionspasset för dagen. Träningspasset är klart och jag har hällt upp ett nytt värde här på hydrometern. Och vi hade ju räknat ganska bra här. Vi har ett OG på 1,060. Det innebär en alkoholhalt på 8,1% om allt det här lyckas jäsa ut då, vilket vi hoppas. Så jag fick en fråga också i en kommentar på kanalen och frågan var, kan man smälta smöret först? Eller smöret? Ja, nu tänker jag på annat där. Kan man smälta sockret först på spisen för att sen hälla i det i drycken efter det har svalnat för att slippa skaka? Ja, det kan man ju definitivt. Men samtidigt som vi skakar det här då så för vi in massa syre in i våra must. Och det är ju väldigt positivt för gästen sen, för att den behöver syre för att komma igång snabbare. Så att där får man ju välja. Jag har inga problem med att skaka. Eller kanske jag har i och för sig. Men det har ju något gott med sig, om man säger så. Så att därför gör vi det. Och jag vet inte om det skulle vara mindre jobb att smälta på spisen sockret och så här. För att det är ju massa extra disk och skit. Så att det känner jag bara blir jobbigare. Men det är säkert absolut möjligt. Men innan vi kör på gästen här så tänkte jag att vi skulle ju smaka på den här också. Och se om vi har... Om vi känner någon hint utav våran grapefrukt som vi hällde i. Den ser ju, fan, den kanske inte kommer se så god ut ändå i slutändan.
Den ser ju väldigt blek och blank, eller blek och tråkig ut faktiskt. Men ja, smaken får väl vara det viktigaste. Vi får testa det här och ja, den luktar ju mycket vattenmelon och hallon. Smakade ganska mycket saftigt ändå tycker jag. Väldigt sött såklart, men jag vet det är socker. Jag har faktiskt ja, kanske vi får se. Det är ju ett experiment här. Jag skulle definitivt haft mer grapefrukt i. Nu har jag ingen grapefrukt kvar. Men vi får väl se hur detta blir. Jag har lite svårt att tänka mig. Jo, fan, det skulle kanske kunna bli bra när jag tänker efter ändå. Om den är helt torr då. Vi får väl se hur den smakar när den har förhoppningsvis gäst ut. Om vi ska eftersöta den här eller inte. Vi får ta det som det kommer helt enkelt. Vad vi känner att vi behöver göra. Jag tror definitivt att vi behöver vara lite tanniner i slutändan. Kanske lite askorbinsyra också för att få lite bett i den. I och med att den är så saftig i smaken. Men ja, det blir till nästa avsnitt. Nu ska vi tänkte jag att vi skulle hälla i den här gästen då. Nu har jag luftat den här 100 gånger. Typ så att här i så finns det antagligen inget syra alls. Utan det är bara kolsyra då. Ser man ju också om man skakar den. Så det ser du. Kolsyran har ju gjort så att nu blir den helt utvecklad. Så att det finns ju gott om kolsyra även i själva vätskan här. Eller detta är ju egentligen också en must i och med att vi har äppeljuice i. Även om den är väldigt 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 mycket jäst per mängden juice då. Nu är det ju också så här då. Det är också en fördel med att göra så här att jästen har ju nu förökat sig i den här. Så att nu har vi betydligt fler jästceller här i än vad vi hade när vi började. Så att det är ju ett sätt också om ni vill dryga ut er gäst hemma. Så kan ni göra en förkultur så här och låta den stå längre än vad jag har gjort nu. Jag satte denna igår kväll tror jag. Så vi kör på gästen här. Det borde sätta igång och jäsa hyfsat snart tycker jag. I och med att vi har så mycket gäst i då. Och den är ju även aktiv nu. Så den borde komma igång direkt. Vi ska skaka in bara gästen i själva musten också. Åh, jävlar. Vad fan. Ja, man läser aldrig. Det där kunde jag ju förespått om jag hade tagit till mig utav tidigare erfarenheter. Så kör vi ett jäsfrö här också. Kör vi ett starsan i det här. Så där någonting. Kanske lite för mycket. Får se. Och så kör vi på lilla locket. Nu börjar det bli vår. Så nu kommer väl den jävla bananflugorna snart eventuellt. Så där. Och då var vi faktiskt färdiga för idag. Så ja. Så här blev det. Så här långt. Och det ser väl ganska lovande ut. Jag tycker att juicen var god. Jag tror den behöver lite efterbearbetning när vi väl är klara. Förhoppningsvis så jäser den ut hela vägen till 8%. Och så kan vi kanske döda gästen sen. Jag misstänker att det här kommer smaka bättre med lite sötma i. Eller så kör vi bara erytritol. Som är ett icke-jäsbart socker som vi kan tillsätta. Nu måste jag köpa nytt sånt i så fall. För att det har jag nog inget kvar hemma. Så, men. Så enkelt är det ju att brygga en cider. Jag hoppas att ni tyckte om videon. Och så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej, hej.